Hallå Johanna här. Nu så har jag äntligen tagit mig samman och sammanfattat 2019 års läsning. Och vilka var mina tio favoriter? Ja, överlag så måste jag säga att 2019 var ett riktigt dåligt läsår. Inte för att jag inte fick böcker läst, för det fick jag. Jag fick nog mer böcker läst än eh, vad jag fått på väldigt länge. Jag hade ett läsmål på 50. Eh, och fick, jag tror det 75 böcker lästa och det kan tyckas som så här men wow du överträffar ju läsmålen med 25 böcker. Jo förvisso, men när jag sen tog bort böcker som jag har läst på grund av jobbet, för att jag började frilansa under 2019 och hade en hel del uppdrag som handlade om att intervjua författare och då läste jag ju väldigt mycket böcker som hade med det att göra. Om jag tar bort dem om jag sen tar bort alla dåliga romans som jag läste till följd av. Inte att de var dåliga, att det per automatik liksom behöver vara så. Men jag kände sån press över läsningen under förra året och det har jag pratat om förut. Jag är tvingad att läsa sånt som jag inte tyckte om och då var det som att alla de andra böckerna som låg och väntade på att bli lästa, det blev sån stress med det att jag flydde in och läste romans som jag inte jobbade med på samma sätt och inte heller pratade om på samma sätt. Så att det blev liksom min läsning. När jag tog bort då sånt som jag läste för jobbet, alla de här dåliga romansböckerna, så hamnade jag på typ 16 romaner eller något. För jag, just det, i min läsutmaning under förra året så tar jag inte med bilderböcker. Jag tar bara med kapitelböcker så att jag har fått fler böcker lästa men som inte då var reggade. Lång historia, jag hoppas helt enkelt att det inte blir lika mycket stress kopplad till läsningen och att jag därmed inte känner att så här, jag vill inte läsa det därför jag blir stressad av det så då går jag och läser det här istället utan att det jag vill läsa vill jag faktiskt läsa. Men nu har jag ju då valt ut mina tio favoriter och de tio tyckte jag ju hemskt mycket om. Det är en ungdomsroman, en romansbok, väldigt mycket sakprosa. För att sakprosa var verkligen ett starkt år för mig förra året, eller en stark genre för mig förra året. Eh, och det är översatt litteratur eh, som ni vet att jag eh, har en stor förkärlek för. för. Eh, och så här ser det ut. På plats tio Ja, där har vi Lisa Bjärbo och inuti huvudet är jag kul. Den gas ut på Rabén och Sjögren. Och Lisa Bjärbo är ju en av mina absoluta favoritförfattare och hon blir bara bättre och bättre för varje bok. Här får vi följa Liv som flyttar med pappa från Stockholm ner till Blekinge, Småland. Det är inte samma sak men de flyttar i alla fall från Stornstaden till landet bokstavligt talat. Det här är en bok som handlar om psykisk ohälsa Hälsa, men är framförallt en väldigt fin bok om relationer. Relationen mellan Liv och hennes pappa och relationen mellan Liv och kompisarna som hon får på den nya orten. Och jag tyckte att den här var... Ja ah, den är så bra! <laughs> jag älskar verkligen Lisa Vjärbo, hon kan eh, på ett briljant sätt sätta eh, känslor på pränt. Så ah, har ni inte läst den här redan så tycker jag absolut att ni ska göra det. På plats nummer nio har vi eh, den enda romansboken som kvalade in och det är Christina Lauren eh, som är en författarduo. Jag lyssnade på den i somras och den heter The Unhoneymooners eh, Och här har vi, alltså det är en så rolig historia. Eh, det, är, det är som en romantisk komedi och det är så här banter, alltså att de käbblar med varandra huvudkaraktärerna. Ethan och jag kommer inte ihåg vad tjejen heter. Eh, ja, Det kollade jag upp innan men det har redan hunnit flyga ut i huvudet. Men i alla fall. Huvudkaraktären, tjejen, hennes syster eh, ska gifta sig. Hon är en otroligt snål men även smart syster. För hon lyckas liksom vinna tävlingar etc. Så hon får hela sitt bröllop betalt genom det. Hon är med i någon tävling och vinner en brudklänning. Hon är med i någon tävling och, ja, och så vidare och så vidare. Under bröllopet och under receptionen eller liksom middagen efter så bjuds det på buffé. Huvudkaraktären och ja, så hennes syster gifter sig. Brorsan till den hon gifter sig med, Ethan, varför jag kommer ihåg ha hans namn och inte hennes det är ju anskrämligt men ändå. Ehm, eller det är märkligt. Ehm, men de två är de enda som inte äter av buffén. Ethan för att han äter inte buffé, han har det som princip. Hon gör det inte för att hon är allergisk. Alla andra äter av buffén alla andra blir matförgiftade. Och det grövsta. Vilket resulterar i att brudparet inte kan åka på sin bröllopsresa. Men syrran vill inte att den ska bli bortkastad. Så hon säger till sin lilla syster då. Åk! Ta Ethan med dig. De tål inte varandra. Det är en sån här hater to lover relation. Men de ska då i alla fall åka iväg, spela, de är nygifta och åka på en bröllopsresa. Och därifrån liksom. Tar äventyret sin början. Ja, den var så mysig. Ja, efter att ha läst eller, lyssnat på den här slukade jag flera böcker av författarduon. Alla var inte lika bra som den här men den här har levt kvar i mitt minne. Allt utom då den kvinnliga huvudkaraktärens namn som är helt borta. I alla fall. Mm -hmm. På plats åtta, ja, där har vi en sakprosa bok och också den lyssnade jag på och det är This is going to hurt av Adam Kay. Det är en hysterisk rolig bok om att vara AT-läkare i Storbritannien eh, och jag lyssnade på den som sagt på engelska men den kom också på eh, svenska jag tror det är Mondial eller Volante som gav ut den på svenska eh, och Adam Kay är idag komiker vilket ju märks då eftersom det här är så himla roligt eh, men det handlar också om att vara läkare inom den engelska eller brittiska eh, primärvården alltså den statligt ägda, som heter NHS på engelska och hur han är då en junior doctor vilket är vår motsvarighet till at -läkare. Och han beskriver liksom, ett, ur sina dagboksanteckningar som han förde då så berättar han om hur det är att vara AT-läkare vilket är slitsamt. Eh, hur det är att jobba inom liksom, statligt finansierad vård som har knappa resurser men har ett hårt tryck eh, samtidigt som det är så otroligt roligt. Jag lyssnade eh, på den här bland annat när jag åkte tåg och jag åker alltid tyst vagn <går> på väg ner till Göteborg när jag hade uppdrag där i höstas. Och den här är ju så rolig och det var en felkalkylering av mig. För jag satt ju och försökte döva då att börja skratta för att det var så roligt. Ja, det här var, det är varmt och eh, hjärtskärande på samma gång för att det är ju också öden som han stöter på som är allt annat än roliga. Adam eh, Kay slutade sen att vara läkare efter sin at eh, för att han, det tog kål på honom och det berättar han också mot slutet av boken väldigt rörande om, men den var ja, en solklar favorit under 2019. Bok nummer sju är eh, även det sakprosa och essär. och då har jag valt Allt jag inte kan säga av Emily Pine och den eh, gavs ju ut på Wallström och Vidstrand. Och det här är ju essär från akademiken Emily Pine men det handlar inte bara om eh, hennes liksom, akademiska karriär utan här har vi Ofrivillig barnlöshet, vi har Alkoholiserad förälder vi har att vara kvinna inom akademin, eh, att göra upp med sitt struliga förflutna och helt enkelt att hitta sin röst och den är så bra! Jag har spelat in en hel video där jag eh, lovebombar den här till döden eh, för att jag älskade verkligen den här eh, och samtalet med Jessica Gedin var gjorde att jag älskar den ännu mer för Emily Pine pratade så himla bra om den då. Så har ni inte läst de här resorna så tycker jag helt klart att ni ska göra det. Och för mig så var det, alla säger ju att Sally Rooney är Irlands liksom, stora litterära stjärna och de eh, folk älskar hennes böcker. Det gör inte jag. Jag är så här ljummen. Jag tycker att eh, Däremot är det någon som kan skriva eh, så är det Emily Pine och i och med att hon eh, bor på Irland så växer ju också vissa frågor som inte kommer upp i till exempel brittiska eh, romaner som är samtida. Eh, frågan om abort eh, och i och med att det är liksom ett starkt religiöst land så skiljer sig Irland från Storbritannien på många sätt. Eh, och det gör att det blir en, så här, en, ett nytt färskt perspektiv som vi kanske inte är särskilt vana vid. Eh, och jag ser verkligen fram emot att eh, läsa vad helst Emily Pine kommer ut med härnäst. Eh, dessutom ett av årets snyggaste omslag. På plats nummer sex vi börjar närma oss en typ av topp här. Även här har vi sakprosa för som sagt sakprosan var ett starkt år för mig förra året. Och det är I begun in the dark av Michelle McNamara. Och den här lyssnade jag på. Och det här är sakprosa som klassas som true crime. Och den handlar om the golden state killer. Alltså en man som under åratal satte skräck i invånarna i Los Angeles. Eller Kalifornien egentligen, hela den, den staten. Eh, och han begår vidriga eh, både mord och sexuella övergrepp på eh, par. Eh, och han dyker upp då under eh, när det har blivit mörkt och kväll. Och Michelle McNamara fick en sån otrolig fascination för den här mannen som när hon skrev boken fortfarande, man visste inte vad han hette, man visste inte vem han var och han var fortfarande inte gripen efter alla dessa år. Hon leker liksom grävande journalist eller vad man ska säga, utredare hemma i barnens lekrum när familjen har gått och lagt sig och gör efterforskningar och kartläggning av denna man och hans eh, hemska dåd. Och på grund av att hon gör ett så grundligt arbete kunde polisen gripa eh, The Golden State Killer eh, och han dömdes efter det. Så hennes arbete liksom, låg till grund för det. Och jag är ju inte en spänningsfantast, liksom, det vet ni ju. Men det här är en eh, sakprosa som är skriven på ett sånt otroligt gripande sätt så att det gick inte att sluta lyssna. Jag var, var helt trollbunden samtidigt som jag var äcklad och liksom, rädd. så eh, så det var så jag gick och har jag låst, har jag låst? innan jag gick och la mig eh, i och med att jag fick reda på hur han hade gått tillväga. En fantastisk bok, den kom på svenska Jag försvinner i mörkret på Albert Bonnier förlag om ni hellre vill läsa den i översättning. Och då har vi kommit till bok nummer fem. Ja, och där har vi en bok som jag inte har pratat om förut eh, och som jag läste som e-bok så att vi kör omslaget här. Eh, och det är The most fun we ever had av Claire Lombardo. Det här är en, eh, familje, ett familjeepos, det är en rejäl tegelsten och ni vet att det är ju inte del förtjust i vanligtvis. Men den här, oh, jag läste den två gånger för att den var, den var så jäkla bra. Det är fem vuxna döttrar till en mamma och pappa som trots att barnen är liksom i medelåldern fortfarande är lika kära i varann. och deras kärlek har lite stått i vägen för deras relation med barnen. Det har liksom fått barnen att känna lite så här. måste mamma och pappa fortfarande vara så himla kära och allt måste, måste det vara så himla perfekt. Och sen så får vi både i nutid och i dåtid bekanta oss med föräldrarna, hur de träffas och hur deras äktenskap liksom ser ut ifrån deras perspektiv. Samtidigt som vi får ett här och nu perspektiv och då dyker det upp en tonårspojke som vänder upp och ner på hela familjen på allt de trodde att de visste. Och vi får sen följa liksom varje syster, mamman och pappan och pojken som då har någon typ av anknytning till familjen eh, i ett nutidsperspektiv och den här finns inte på svenska, jag önskar att den fanns på svenska för att jag älskar den, det är en debutbok och eh, det är New England liksom, eh, så vad är det då, Connecticut eller Philadelphia eller liksom norr, nej Chicago är det! Eh, så det är liksom västen eh, och det är liksom allt det där, liksom familjerelationer, det är kärlek och svek och så mycket! Oh, jag älskade den boken. Så att den, om ni läser på engelska så kan jag varmt, varmt rekommendera den. Jag tycker att den är, den är helt fantastisk. Bok nummer fyra, ja då är vi tillbaks på sakprosan och nu har vi Tre kvinnor av Lisa Tadeo som ges ut på Atlantis förlag. Bokförlaget Atlantis och här har vi då Lisa Taddeo som är journalist. Hon har följt tre kvinnor under åtta år. Det är Maggie, Sloan och Lina. Lina vars man inte längre vill kyssa henne för det äcklar honom. Sloan vars man tänder på att hon har sex med andra män och Maggie som när hon var 17 år hade en relation med sin lärare. Och nu har hon i vuxen ålder stämt honom för sexuellt utnyttjande av minderårig. I den här boken så får vi eh, frågor om kvinnors eh, lust, eh, begär men också handlingsutrymme. Väldigt fascinerat beskrivet. Eh, det här är en bok som jag har valt till Johannas bokklubb så att jag kommer att prata mycket mer om den. Jag läste den i somras som ett eh, förhandsexemplar eh, och bara rusade igenom den, gjorde massor med noteringar över den och det här är ett inbundet exemplar som jag inte har gjort någon åverkan på. <laughs> eh, men det här är en bok som du garanterat kommer att vilja diskutera när du har läst för att det är så mycket saker som väcks. Eh, och den kommer funka perfekt som en typ av eh, syskon till en bok som jag kommer att prata om lite senare. Eh, men det här är, eh, ta det inte för en universell sanning om kvinnors eh, sexualitet, begär och behov utan de här tre kvinnorna. Eh, men den säger också någonting om vår tid och om könsroller över tid eh, och är eh, otroligt fängslande. När jag väl började kunde jag inte sluta och den här har jag tänkt så sjukt mycket på sen jag läste den. Så den var given att eh, vara med i min bokklubb så att jag ska få prata mer om den. Vill ni hänga på och diskutera den så klicka in er på Instagram-kontot Johanna's bokklubb eh, och var med i diskussionen. Men mm, Fantastisk! Eh, Lisa och var ju också i Sverige och då fick jag möjlighet att eh, träffa henne och fick också Boken väldigt fint signerad, så ja det här är en riktig pärla. Ja det där var ju otroligt klamtigt. för nu visade det sig att nummer tre glömdes helt bort där i min iver och den placeringen här Athena, Grattis världen, jag är här nu av Elin Ek. Det är en mellanåldersbok som jag Eh, lyssnade på för den är uppläst av Elin Ek själv och är så fantastiskt rolig. Jag sa i videon när jag berättade om den första gången att för de som gillar frallan och som har blivit lite för stora för frallan så är det bara att hoppa rakt på Athena. För det här är ju en så här lite feministisk go-getter tjej med otroligt mycket empati och ett stort hjärta för sina medmänniskor och planeten och så finns det hysteriskt roliga bikaraktärer som farmor och farfar till exempel. Så jag föll huvudstupa för Athena och var så glad för det finns ju redan nu en bok två ute och i vår kommer det en bok tre. Eh, och Elin Ek som många känner igen som Grynet för ungefär 20 år sedan. Eh, hon har ju nu återuppväckt kan man säga Grynet i form av Athena karaktären och jag ser fram emot flera flera böcker av Athena för att det här är så himla mysigt, varmt och fint. Så över till bok nummer två nu då. Bok nummer två är även det, om det är en pärla så är det här en juvel. Det är Svartstilla av Susanne Skogstad eh, utgiven på val. Och, och den här har jag ju också pratat om hur mycket jag älskar den i videon, eh, varför jag älskar tunna böcker. Det här är en tunn bok <laughs> om en kvinna som precis har blivit änka efter ett långt äktenskap och hon eh, bor i huset som hennes man har byggt till dem där hon har levt sitt liv med honom och deras tre barn och barnen tycker nu framförallt äldsta sonen Jon tycker att mamma nu får ta det samman, flyt, liksom, rensa ut pappas saker, flytta in på hem och gå vidare i livet och det vill hon inte alls. Och trots att den kan te sig till en början vara en väldigt deppig bok om sorg så är det en väldigt väldigt varm bok om kärlek. Det är en fantastisk bok. Och då har vi kommit till den sista boken på min lista. Bok nummer ett är såklart Klubben av Matilda Gustafsson Det är eh, även där sakprosa, även det en bok som jag lyssnade på. Ett eh, återkommande tema som ni märker. Men det är en bok som berör alla för även om den handlar om Sveriges eh, kulturskikt, liksom, eliten, eh, så kan du ändå applicera det som hon beskriver på i stort sett vilken eh, sektor som helst. Bipa ut kultur i kulturprofilen och sätt in ett prefix på en annan bransch eh, och du får en liknande berättelse. För det finns en typ av kulturprofil alltså, som sådan finns i nästan alla sektorer för det är ingen hemlighet att vi lever i ett patriarkalt samhälle där eh, män har under väldigt, väldigt lång tid haft makten och eh, det här är också en illustration över hur det har gått att behålla den makten eh, och vad den har gjort mot eh, kvinnor. Det är en fantastisk bok, jag är så glad att jag läste den. Den förtjänar verkligen all hype den har fått för att den är, den är så bra skriven, den är eh, otroligt gripande, du känner alla känslor på en och samma gång när du läser den. Du blir äcklad och förbannad och otroligt fascinerad för att den är så välskriven. Jag eh, lyssnade på den som ljudbok men jag kommer att läsa den igen och läsa den som fysisk bok för det finns massor med anteckningar jag vill göra under läsningens gång. Men oh boy, alltså nu gav, eftersom den flyttades fram så var den ju inte möjlig att nomineras till Augustpriset förra året för den kom i november och de stänger gränsen där någonstans för runt 20 oktober. Eh, men jag är säker på att den kommer att komma med eh, under 2020 i faktaklassen och det är den väl värd Oh, så bra den var! Och det är mina tio böcker som eh tog sig upp på topplistan under 2019. Och Det är också den sista videon om förra året, förra decenniet. Nu ser vi liksom framåt, vidare och blickar mot 2020 och läsningen vi har framför oss. Jag är så förväntansfull för det kommer att komma så mycket bra böcker under kommande år och jag har redan börjat läsa några riktiga guldklimpar. Har ni några åsikter om böckerna som tog sig in på min topplista och sen så vill ni berätta vad ni hade för favoriter under 2019 så lämnar ni det i en kommentar nedanför. Och I beskrivningen finns som vanligt länkar till alla titlar så ni kan läsa mer. Tills vi hörs igen som vanligt, ni vet, sköt om er, hejdå!